Lägg ut! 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 A good ball by Dixon, finding Smith. To Thomas, charging through the midfield! Thomas! It's up for grabs now! Thomas! Right at the end! Ner till Hägernäs IP och den 18 omgången av Division 4. Idag möter Viggan Djursholm och slutspelsskägget börjar komma på plats. Och Uffe, idag är det väl vinna eller försvinna som gäller från guldstriden? Ja, visst är det så. Vi har ju haft ett par, inte bottennapp ska jag inte säga, men lite sämre matcher nu. Och nu måste vi faktiskt bevisa att vi ska vara med och slåss om guldet. Så att tillbaka till den nivå vi hade i våras, det är dit vi försöker komma idag. Och som jag förstår det så är det två nya forwards idag, då Jens är borta samt att Jimmy kommer spela mittback. Ja, precis. Det blev så att Tom är borta idag också, så vi fick granna Jimmy som mittback. Och det öppnar ju då för Anton och Nisse på topp. De har spelat samma CB-laget med matcher, så de känner varandra väl så att jag tror inte det är problem. Det löser de spelskickliga fotbollsspelare, så att det ska nog funka bra. Uffe, ja. Lycka till nu. Tack så du ha. Viktig match. Ja, absolut. Vi ses. Vi har ju som sagt ett nytt forwardspar idag. Och Nisse, du spelar tillsammans med Anton idag. Hur kommer det gå? Det kommer gå bra, tror jag. Anton och jag har spelat mycket upp i B-laget. Och vi har spelat en del matcher upp i A-laget. Så jag tror att det kommer gå väldigt bra. Jag tycker Anton är... Han är väldigt duktig och han kom inför den här säsongen och håller på att bli ännu bättre och utvecklas. Så det är kul. Och vad kan du tillföra? Jag tillför ju mitt eget fysiska spel och väldigt mycket kämpa, väldigt mycket hjärta. Och det tror jag kommer hjälpa Anton att visa vägen för att ta stegen. Det låter riktigt bra. Viggan inledde första halvleken med att spela i motvind. Det hindrade dock inte laget från att ta ledningen redan i den fjärde minuten. Då Anton hittade ut till Sergio som spelade in ett lågt inlägg till Nisse Pasti som gör 1-0 till Viggan. Efter cirka 10 minuters spel krockar målvakten i Djursholm med Nisse Pasti. Något som skulle leda till att målvakten i Djursholm fick byta i halvtid.
Trots medvind i den första halvleken skapade Djursholm inte särskilt många farligheter. Här ser vi Anton skjuta ett skottdrag på i ett ypperligt bra läge. En Djursholm-fri spark slutar till slut med ett så kallat field goal. Viggan skapar tyngre målchanser och här skjuter Anton ett farligt skott som tippas till hörna. Den första halvleken kännetecknades dock av slarvigt spel. Här är dock ett undantag. Nisse skarvar fram bollen till Anton som tyvärr väger lite för lätt i denna situation. Man kanske är lika bra att stanna med en tanke. Efter 25 minuters spel får Viggan en frispark. Och fram kliver som vanligt Jonas Pasti som gör 2-0 till Viggan. Observera att målvakten tar några kliv åt fel håll. Viggan skapar också den sista chansen i halvleken när Anton skjuter ett väldigt löst skott rakt på. 2-0 i halvtid. Det var mycket bättre fart på Viggans spel i den andra halvleken och här skjuter Holst precis utanför. Lite senare slår Sergio en frispark som Jimmy kommer högst på. Djursholm skapar en riktigt fet chans i inledningen av den andra halvleken. Viggan sticker emellan och Anton skjuter utanför. Här ser vi en bra prestation av Nisse. Men skottet går utanför. Som belöning får han en träff på klockspelet av Kai Eskelinen. Djursholm kämpar vidare och Kai Eskelinen skjuter ett skott rakt på Gurra. Här är Nisse återigen igenom, men skottet går återigen utanför. En Sergio-hörna lett sig fram till Jimmy, som nickar utanför. Djursholms sista chans är en dubbelchans, men Gurra avvärjer. Istället kan man ställa om och Sergio spelar in till Jocke Tunström, som ordnar en hörna. Hörnan slås av Jocke och Kevin har högst. Och på returen är Nisse framme och gör 3-0 till Viggan. Här ser vi en bra aktion av Viktor Stenberg, men belöningen blir bara skratt. Matchen slutar 4-0 och det är Mikael Holst som jobbar fram bollen till Jonas Pastu. Som stänker in slutresultatet. Det är en död.